Hej allihopa och varmt välkomna till den här resevloggen. Idag ska jag på en liten dagsresa, en liten daytrip. Och den här resan görs i samarbete med en väldigt stor organisation. Nu ska jag käka min smoothie bowl och dricka min macka latte. Och sen drar vi i riktning mot Arlanda. Så tänkte jag att det blir kul för er att hänga med. Där, så min transport är alltså min cykel och jag är faktiskt på väg mot Arlanda, dock inte till Arlanda utan till Sunnerstagruppen. Den här resevloggen är ett obetalt inofficiellt samarbete med Uppsala universitet och Kulturgeografiska institutionen och även indirekt ett samarbete med Uppsala Korpen, som är anledningen till att jag tvingas göra det här nu. Och inte i våras, när jag skulle göra det. Nu har jag alltså anlänt hit, men jag var sen. Så då har de typ gått. Så att ja, jag får gå runt här i skogen och leta efter den här klassen där, som människor som jag aldrig träffat förut. Jag läser alltså inte den här kursen. Så inget telefonnummer till någon eller så. Och nu har min mobil typ inga batterier. Skitkonstigt att jag då ska filma här, men det är fan fint här. Sundsgropen. Så där fick jag äntligen tag på läraren och har fått en vägbeskrivning. Traskar jag här, de är typ 2 kilometer bort. Så nu snart så ska jag börja den här exkursionen tillsammans med gruppen av människor jag inte känner. Kolla vilka små gulliga hästisar. Hej, Pippis häst. Hej lilla gruppen. Så där, då kom jag fram hit då, där jag skulle träffa den här gruppen. Och då har ju de gått. Här ser man små korvar, lite bröd. Så nu sa han så här att nu får du prova igen och så gå rakt in i skogen. Några hundra meter. Det är väldigt tät skog. Så att äventyret fortsätter. One eternity later. Day 2. Shabba, tjena, hallå. Hoppas allt är bra med er. Jag är i Tumba, hemma hos mina päron här i Stockholm. Jag tänkte köra en liten vlogg idag. Jag ska åka till stan, jag ska träffa min kompis Alexandra. Vi ska gå på demonstration, vi ska gå och käka och vi ska shoppa. Denna varma söndag tänkte jag säga. Men det är inte ens varmt och det är inte söndag, utan det är lördag och det är kallt. Axel är inte här idag. Han är och jobbar. Making money. Paying our bills. Så jag tänkte följ med. Why not? It may be fun, it may be not. Follow me. If you be rap, if you sing, if you be anything you want, do a zonto, do a lingo. Bad girl, go down. Här nu är tidscentralen och väntar på Alexandra. Ska vi se vad den är? Vad är det för liten smör? Hey babe. Och när vi tar beslut i Sverige och tror att det inte påverkar andra människor i andra sidan av världen, så är det väldigt naivt. Från ena humana till den andra. Hittar du något? Ja, det är klart gjorde. Välkommen till min vlogg. Hur står det?
400 kronor. Oh, you should buy it. Swerve. That's not a swerve. It's not swerve. Okay. Mm. I guess we'll skate then. Okay. Tack så mycket. Ännu en gång så går vi ut på stan. Alexander hittar allt och jag hittar ingenting. Hur fancy är det? Jag har fattat den här. Jag är aldrig kärlek här. Hej, hej. Hej. Hur gott? Ja, det ser ut som en jävla röra. Små två grisar. Jag är grisen. Du är avokadon. Okej. Hallå, kan ni göra mig en tjänst? Alexandra. Hallå tjejer. Ta bort telefonerna. Alexandra säger så här. Om ni gillar den här videon, give it a thumbs up. Och Amanda säger, and subscribe. Kör det då. Amanda Vindberg. I have one thing to say. You better work.